Hjärtligt välkomna till Umeå Energi Arena. Mötet på den övre halvan av tabellen i omgång 7 mellan hemmalaget Umeå FC i blått och vitt emot bortalaget Örebro Sydianska då i gult rött. Klacken från Sissoko. Så förlänger den Sissoko i onside och det är 1-0 för bortalaget. Flaggan är nere. Kerfala, Sissoko ger Örebro Syrianska en drömstart på den här matchen. Och vilket elegant samarbete vi får se mellan Sissoko och Petrus Kocadag här. Tredje gången gilt här då, kanske efter 10 minuters spel. Yng upp jakt efter en kvittering och den där bollen. Marklund och så Arokoyo, stolpen i vägen. Oj, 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 vilka chanser för Umeå. Har alternativ åt båda hållen, till vänster, till höger. Marklund går väl hela vägen själv nästan när han går fram där. Till backa, som lägger fram mot Habib och Habib in centralt. Och det är klapp, klapp spel ifrån hemmalaget och kvitterat. I den 38:e matchminuten och till slut är det ju Näslund som får stöta in den där. Till 1-1. Habib istället då, UC kan ställa om. Juldashev sätter in den tillbaka och här då för 2-1 Umeå. Alexander Seger får presentera sig för hemmapubliken. Han gör sitt första mål i Umeå-tröjan i matchen ut 64. Enkelt, fint fotbollsmål från UFC här. Ja, fin prestation här. Avslutet på bortre och kvitteringen är ett faktum. Ja, vilken prestation han visar upp här. Petrus Kocadag. När han lite från ingenstans kvitterar den här tillställningen på egen hand. Här då, jätteläge för 3-2 Örebro Syrianska. Alfred Ajdarevic med dröminhoppet avgör möjligtvis i den 94:e minuten. Och där blåser Beijing av. Örebro Syrianska vinner med identiska siffror som de gjorde i fjol här uppe i Umeå med 2 mål emot 3.